Hej, jag heter Gerard Gär och bor här i kommunen på Tosterön. Jag tycker att ni ska komma och lyssna när jag talar om, inte Gustav Vasa, men däremot tiden innan Gustav Vasa. Det var jättespännande tider, det hände mycket, blodiga historier, lite Game of Thrones. Men vad man ofta, både i skolböcker och i verkligheten, glömmer bort, det var de 6 åren innan. Vad som hände i Sverige, vad som hände i världen och de mycket stora konflikter och spännande intressanta händelser som ägde rum i de här dalarna runt Mälaren. Och det tänkte jag försöka prata om.